Ert läkemedel Leqembi från er första plattform är godkänt globalt mot tidig Alzheimer i nästan 50 länder med försäljning i samtliga stora länder som USA, Kina och Japan. Och i somras så presenterades 4-årsdata. Vill du berätta vad slutsatsen var därifrån? På den stora Alzheimer-kongressen som gick i Toronto i somras så presenterades data som nu var 48 månader, 4 år. Och man ser den fortsatt vinst för patienterna vid långtidsbehandling. Så att man kan säga 4-årsbehandling så spar man drygt ett år som man är då i de tidigare stadierna. Så att, och med en biverkningsprofil som stämmer med vad man såg i fas 3. Så att det är väldigt positivt. Och vilka utmaningar har ni stött på och hur har nya läkemedel tagits emot ute i världen? Det andra som också presenterades då vid samma stora möte i somras var data ifrån när det används i klinisk praxis. Och då var det presentationer både från USA och från Japan och från Kina. Där man visar att när det nu används i kliniskt på vanligt sätt så har man motsvarande de effekterna som man såg i fas 3. Och inga mer biverkningar utan motsvarar det man såg i fas 3. Så det är väldigt positivt för när det kommer ut i en större patientpopulation så kan man ofta förvänta sig att det blir lite mindre effekt och lite mera biverkningar. Här såg man precis tvärtom. Att det är minst lika bra som man såg i fas 3. Så att väldigt, väldigt positivt där också. Och en ny variant av Leqembi i form av iClick blev nyligen godkänd som underhållsbehandling mot tidig Alzheimer av amerikanska läkemedelsverket och kan nu tas via penna i magen eller armen eller benet. Vill du berätta lite kort vad behandlingen innebär och hur den skiljer sig mot vanliga Leqembi? Vanliga Leqembi får man ju som ett intravenöst dropp som tar ungefär en timme. Och då tar man det var 14:e dag under induktionsbehandling och sen kan man ta det en gång i månaden under underhållsbehandling. Det som alldeles nyligen blev godkänt i USA är den här iClick som du nämnde. Där man då tar det enkelt själv som patient eller anhörig. Man kan ta det i hemmet. Så att då tar man en sån typ en liten pennspruta en gång i veckan på ett enkelt sätt. Och just nu är det godkänt då som underhållsbehandling. Men också strax efter att det blev godkänt så har vår partner Eisai också skickat in ansökan till FDA också för induktionsbehandling. Så det är nästa steg som vi hoppas på. Och när kan vi förvänta oss att iClick når övriga marknader? Ja, nu USA ligger ju först. Och sen så nästa steg är ju Japan till exempel där vanliga Leqembi försäljningen går väldigt, väldigt bra. Så nästa steg för dem är också då att få möjlighet med iClick. Sen hoppas vi ju på andra delar av världen också förstås. Amerikanska läkemedelsverket godkände i maj för första gången blodtest för att diagnostisera Alzheimer. Och vad innebär det för patienten i praktiken och när kan dessa börja användas och på vilket sätt gynnar det er? Och då är det otroligt positivt att det kommer blodbaserade biomarkörer som diagnostik. Och vi är väldigt glada att se det första som blev godkänt i USA nu. Och det kommer flera. Och här gör man ju då att man kan hitta patienterna tidigare och på ett enklare sätt än det som har varit tidigare. Att man måste göra en PET-undersökning för att se amyloidplacken i hjärnan eller ta ett ekoridvätskeprov för att se proteinerna. Med det här enkla blodprovet som har en väldigt, väldigt god träffsäkerhet så kan man då hitta patienter på ett enkelt sätt tidigt. Och det andra som också presenterades på Alzheimer-kongressen var igen så ser man att ju tidigare man behöver behandla desto bättre ser det ut att man kan få en ännu bättre effekt för patienten. Så att de här blodproven tror jag kommer att hjälpa till att hitta mera patienter tidigt och få ett större geografiskt spridning. Och sedan tidigare så har ni ett avtal med Eisai för er andra plattform med brain transporter-teknologin. Och i slutet av förra året så slöt ni ett större avtal med Bristol Myers Squibb. Och i somras så slöt ni ytterligare ett avtal med Novartis. Vill du berätta vad som gör plattformen unik och vad som lett till att dessa läkemedelsjättar anslutit till er? Då är det så att alla antikroppar har svårt att komma in över blod-hjärnbarriären. Vi ser ju på Leqembi att det kommer in till viss del och kan ha en effekt. Men den nya generationen som vi jobbar med, då kopplar vi ihop olika antikroppar till exempel med en hjärntransportör. Och i vårt fall, vår teknologi kallas brain transporter, använder transferinreceptorn. Så det är ett sätt att använda kroppens eget system att få in till exempel antikroppar då bättre in över blod-hjärnbarriären.
Och samarbetet med Bristol Myers Squibb så var det tillsammans med ett av våra egna projekt, ett pyroglu-Abeta-projekt för Alzheimers sjukdom. Novartis är första exemplet när de kommer med en av sina antikroppar som de vill ha hjälp med. Så vi bygger om deras antikropp, bygger in vår hjärntransportör och så kan den komma bättre in i hjärnan. Så att det visar då på den andra delen av Biotech, att vi är dels ett läkemedelsutvecklingsbolag som tar fram nya innovativa läkemedel. Det andra är att vi är ett plattformsbolag som kan hjälpa olika bolag att bygga om deras substanser så att de kan komma ännu bättre in i hjärnan. Och hur påverkas ert arbete av de förändringar och den rådande osäkerheten inom hälsovårdssystemet i USA sedan Trump blev president? Jag tror att det är många som känner en osäkerhet för vad är den ena dagen kommer med nästa dags beslut. För oss på Biotech så ser vi än så länge inte några större effekter. För vår partner Eisai har ju då en tillverkning tillsammans med deras partner Biogen, både i Europa och i USA. Och har på det sättet en bra möjlighet att hantera det här. Men man får fortsätta följa. Men just nu så ser vi inte några större effekter för vår skull.